Kul att vara här. Jag gör ett gäst, jag är konferensier här och kom hit från Gotland precis. Jobbar här i 6 veckor och driver bar, men nu är jag här. Ja, härligt. Så du ska vara konferensier under hela idag och imorgon? Ja, 2 dagar är jag här och presenterar banden och party och sådär. Det är kul och jag får ju en del av Sverige också. Mm. Du ska inte börja engagera dig politiskt? Jag ligger lite efter. Jag hänger inte med. Jag lyssnar på radio och webbradio i Thailand så att jag hänger inte lite med. Men jag försöker, jag känner ju många människor här, så det, jag är här för att det är trevligt liksom. Ja. Mm. Du känner många människor. Du är inte här från trakten, eller är det? Nej, faktiskt inte. Jag har en kompis som jag jobbar med i Thailand. Han bor här. Han är musiklärare faktiskt. Ja. Nu kom solen. Ja. Ja. Men du, det är fortfarande SD som engagerar här. Mm. Kommer du lägga på din röst på SD i höst? Jag tror att du har svaret inom dig. Nu bor jag i Thailand och jag känner väl att jag gör det jag gör. Ja. Ja. Men du kommer inte börja engagera dig politiskt? Så här är det. Jag är här för att ha en bra semester och sen får vi se vad som händer i framtiden. Det finns många trevliga människor och man ska vara snäll. Så du utesluter inte att du någon gång kommer att bli politiker? Nej, men de där frågorna är konstiga. Jag måste backa.